bilar, bilar. Fyra hjul med ratt och dörr. Det kör och tutar, vi rider på och sjung tillsammans alla då. Bilar! Bilar, bilar. Görs av rörliga delar. Sjung om det hör, tuta och sväng. Vi bjuder på ett bra häng. Assistansbilar. Det är vinter. De röda och blå bilarna har snöbollskrig. Åh, miss! Valpen rullar ihop en stor snöboll för att ge sin snögubbe ett huvud. Vad tar den gröna bilen med sig till snögubben? Pinnar till hans armar. En halsduk. En morot till hans näsa. En mun. Några ögon och en mössa. Assistansbilarna har lite arbete att göra. De förbereder sig för julen. De måste leverera de här julklapparna, de här dekorationerna. Och fälla och sätta upp en julgran som de har odlat speciellt för julen. Det här är en plantskola. Det är namnet på den plats där träden odlas. Timmerbilen ska ta den högsta granen. Den måste vara försiktig när den skär genom stammen. Allt är klart. Nu tar vi bort trädet. Valpen orkar knappt vänta på julen. Han är glad att assistansbilarna är här nu. Vi sätter upp julgranen. Det här är en fot för granen. Nu kan granen inte falla ner. Vi sätter lite ljus på granen. Det här är lådor med dekorationer. Det är en kula på, men för att granen ska se så bra ut som möjligt behöver vi fler dekorationer. Det här är stjärnan. Den brukar sitta längst upp. Båda bilarna vill sätta upp stjärnan. Hallå, knuffas inte! Den lilla bilen stötte ihop med timmerbilen och snögubbens huvud ramlade av. Vi kan sätta på huvudet igen. Men titta, hans näsa saknas. Okej, bli inte upprörd här snögubbe. Vi hittar en ny näsa åt dig. Det här är en kotte. Den har en nöt inuti. Granen har gett oss en underbar näsa. Vad ska vi göra med nöten? Grävmaskinen gräver ett hål i marken. Vi kan plantera nöten i marken. Ett annat träd kommer snart att växa där. Nu måste vi lägga julklapparna under granen och sätta stjärnan på toppen. Wow! Ljusen är tända! Det ser så vackert ut! Nu ska vi packa upp alla julklapparna! Det är julklistermärken! Det finns tillräckligt många till alla! Klistermärken till pickuppen, till timmerbilen och till gaffeltrucken. Vad finns i den här lådan? Det är ett ben till valpen. De små bilarna har också sina klistermärken. Alla älskar sina presenter.
Det har varit en så härlig jul. Tack assistansbilar. Ha en god jul. Bilar, bilar, fyra hjul med ratt och dörr. Vi kör och tutar, vi rider på och sjung tillsammans alla då. Bilar! Bilar, bilar, görs av rörliga delar. Sjung om det hör, tuta och späng, vi bjuder på ett bra häng. Assistansbilar. Det är vinter. Vägarna är täckt utav vit snö. En bulldozer åker ut från det röda garaget. Framför bulldozern finns en orange plog. Plogen tar bort snö och plogar fram en väg. Titta! Bulldozern plogar bort all snö framför garaget. Färdigt! En snöslunga åker ut från det gröna garaget. Den tar bort snö från vägar och banor. Titta! Snön flyger ut på marken genom den röda utloppsrännan. Nu finns det ingen snö kvar på vägarna. Bilarna kan ut och åka. Det här är en stor lastbil. Vart ska den åka? Upp, upp på kullen! Oj, det är halt för den tunga lastbilen. Han kan inte komma upp. Hur kan vi hjälpa lastbilen? En mindre lastbil åker ut från det gula garaget. Jag undrar vart den är på väg? Till grävmaskinen. Okej, grävmaskinen häller sand på lastbilens flak. Om man häller sand på vägen, då blir det inte halt för bilarna. Den lilla lastbilen har en speciell mekanism för att sprida sand. Titta hur det fungerar! Vi måste sprida sand på vägarna för att det ska vara säkert att köra. Färdigt! Nu är vägarna inte längre hala.
Den stora lastbilen kan köra nu. Grymt! Men för att vara på den säkra sidan behöver du stanna vid garaget och kolla däcken. Hej då, stora lastbilen! Tack så mycket, assistansbilar! Bilar, bilar, fyra hjul med ratt och dörr. Det kör och tutar, vi rider på och sjung tillsammans alla då. Bilar! Bilar, bilar, jag kör rörliga delar. Sjung om det hör, tuta och sväng, du bjuder på ett bra häng. Assistansbilar. Titta på alla dessa bilar. De har kommit hit för att tävla. Det här är en loop. Bommen öppnas. Kör bilar. En ambulans, brandbil, taxi, polisbil och en cab. Wow! Detta är så roligt! Idag ska assistansbilarna bygga en till bana. Det här är en kranbil. Den åker till byggarbetsplatsen där delarna till den nya banan väntar. Där är du! Och här är delarna till den nya banan och pelarna banan ska byggas på. Och det här är en betongblandare. Vi behöver cement för att montera fast pelarna. Kranbilen lyfter försiktigt en del av banan och lägger den på plats. Vi behöver en sväng till. Så här. Helikoptern kommer med den största och mest intressanta delen av den nya banan. Det här är ett genomskinligt rör som bilarna kommer att åka igenom. Helikoptern sänker ner röret sakta och försiktigt. Färdigt! Polisbilen kommer att köra på den nya banan först. Accelerera! Upp på banan. Kör! Bilen kör för långsamt
och sladdar in i röret. Vi bygger klart banan nu. Vi sätter den gröna tunneln här. Vi byter ut denna del med en blå platta för accelerering. Och sätter upp ett staket vid svängen så att bilarna inte kan åka ut när de kör snabbt. Okej, du kan köra. Ambulansen åker igenom tunneln. Den accelererar! Och kör rakt igenom glasröret. Perfekt! Nu är det taxins tur. Accelerera! Taxin klarar det också. Cabben, det är din tur. Alla bilar gillar den nya banan. Tack så mycket, byggbilar. Kranbilen, betongblandaren och lastbilen åker tillbaka till garaget. Assistansbilar.